Det här inslaget görs i samarbete med Stars and Stripes, Holmgrens bil, Bergösa ljud och bild, Blomsterkiosken och Galliarden. Det sponsras av WIP, VIP, Kompani 56, Nordic Frames och Skylt och Dekor. Kära tittare och lyssnare, Kåkon är tillbaka och jag står här med Jimmy Andersson som nu har förlängt med Kåkon. Tack för det, Jimmy. Tack själv. Jag måste börja fråga, hur många år har du skrivit? Två. Härligt. Varför valde du Karlskrona? Jag förstår att du var ett hett eftertraktat byte på andra klubbar. Ja, men jag, som jag sa tidigare, jag trivs här jättebra och familjen trivs här och jag ser väl egentligen ingen anledning att röra på mig. Liksom. Jag är jätteglad och nöjd. Men nu har vi tagit steget upp till SHL. En fantastisk säsong ligger framför oss, så att motivationen är väl inga problem med. Nej, det är väl det minsta bekymret jag har. Allt är lite lättare just nu. Ja, då kan man uttrycka det. Visst ska man ha respekt för SHL, tycker jag, Jimmy. Men man får inte ha för stor respekt. Nej, så är det. På något sätt vet vi vad som väntar och jag menar det. Vi vet vad vi kan och vad vi står för och det är väl egentligen mer åt andra hållet i så fall att de ska lära sig att respektera oss. Precis, jag tror att det är viktigt att vi behåller vår fart. Absolut, jag menar, det är ju så vi gillar att spela hockey och det är så vi har varit framgångsrikt. Jimmy, vi kommer ses mycket både på sommarträningar och isträningar och matcher. Mm. Och redan idag kan jag säga att det var härliga moves på dansen. Tack så mycket. Tack. Ja, kära tittare och lyssnare. Kåkon är tillbaka och det är tätt mellan givarna. Nu står jag här med Joel Kjellman igen. Och den här gången är du klar att du stannar i Karlskrona i 2 år. Och det säger jag tack så hemskt mycket för. Från mig och alla supportrar där ute. Ja, tack själv. Joel, man kan väl säga att du hintade lite om dig förr i intervjun. Ja, lite kanske. Ja. Vad heter det? Vad var det som fick dig att bestämma klubben? Nej, men självklart så jag trivs jättebra här nere, va? Det gör jag ju. Hade ett jättebra år förra året. När jättekul att vi gick upp och får med på den här resan nu som börjar ska bli oerhört god. Jag känner verkligen laddad för säsongen som kommer. Jo, men det gör man ju. Det gör man absolut. Det gör att lite lättare nu inför sommarträningen att köra här och se SHL fram i september. Du, Joel, vi kommer ha många högtidsstunder i vinter och höst och vår. Ja. Så vi ser fram emot säsongen och till en stor tack för att du ska på. Tack väl.